Hej och välkomna till den här dagen. Vi ska sätta igång idag och titta på teman. Vi kommer ju använda teman en hel del under kursens gång, så vi startar igång med teman idag och ser vad vi kan hitta på där. Om du har fått ett uppdrag och du ska göra en sajt som ska se ut på ett visst sätt så finns det ju några olika vägar du har att gå. Låt oss nu förutsätta i alla fall att du ska bygga det hela på WordPress, eller så kan du sitta och knacka kod för hand tills solen går ner. Men om vi gör på det smarta sättet och använder en välbekant bas redan, så vi kör på WordPress och så stylar vi upp det allt eftersom och ger den funktionaliteten vi behöver. Om vi behöver göra på det sättet så finns det några olika sätt vi kan göra på. Vi kan googla runt och hitta ett tema som typ passar det vi vill ha för någonting. Det här är ju naturligtvis det enklaste sättet, att bara liksom googla runt och nöja sig med ett visst tema och köra på det. Det tar ju inte många minuter att googla fram det där. Ett annat sätt vi kan köra på är att ta standardtemat 2010 till exempel. Ta standardtemat, modifiera det här temat, eller skulle vi kunna tänka oss att vi googlar fram ett tema som typ passar och modifierar det lite grann. Lite mer hardcore blir det om vi tar och utgår ifrån utav något utav alla de här naked-teman som finns. Stalkers tema till exempel, eller bokens författare Hedengren, han har gjort ett tema som heter Notes-blogg. Det kan man också utgå ifrån så att säga och göra sina modifieringar där. Sista och coolaste och värsta läget landar vi i om vi använder sista punkten här. Vi börjar från ruta 1. Vi börjar med att skapa en katalog, och i den här katalogen så skapar vi alla filer som vi tänks behöva. Det här är några olika sätt vi kan arbeta med teman på. Allihopa fungerar, det är bara olika mycket jobb med de olika sätten, och resultatet blir mer eller mindre som vi önskar beroende på vilket sätt vi väljer såklart. Tema handlar ju till mångt och mycket i alla fall om att separera designen ifrån innehållet. Det är ju mycket det som WordPress hjälper till med. Om vi kommer ihåg det här med WordPress-kärnan, så ligger ju alla viktiga filer i WordPress i en separat katalog. Eller rättare sagt, de ligger i alla möjliga kataloger. Temat som vi håller på med ligger ju i en specifik katalog under WP Content Themes. Där gör vi en katalog, och i den katalogen så lägger vi allting. Så vi har ingen risk för att sabba någonting när vi håller på med tema. Så mycket av temahanteringen handlar just om att separera innehållet ifrån vad det är för någonting som vi vill visa upp för någonting. Egentligen däremot så är det ju faktiskt mycket mer än så. Ett tema är mer än bara ett utseende. Hade det bara varit ett utseende skulle vi inte behöva mycket mer än ett style sheet, men tema är mycket större än så. För att göra ett tema, för att titta på hur det funkar från början så att säga, så under Themes-katalogen så finns det där lite olika kataloger, och de katalogerna innehåller var för sig ett tema. Så om man ska göra ett tema så gör man en katalog där och kallar den här katalogen för någonting. I den katalogen ska det finnas minst två filer. De filerna ska heta index.php och den ska heta style.css. Det här är de två filerna som behövs för att göra ett tema. Du behöver inte mer än de här två filerna för att göra ett tema, faktiskt. Om ni har tittat i en temakatalog så har ni sett att det finns jättemycket andra filer där också. Men som grund så att säga, så är det de här två filerna vi behöver. Style.css-filen är den fil som visar hur saker och ting ska se ut på skärmen. Det är i den filen det mesta, skulle jag nog vilja säga, av jobbet ligger med att styla om något tema som man har hittat. I den här Style.css-filen så kan vi då berätta precis hur allt ska layoutas och hur det ska se ut. Det som bör ingå är namnet på temat. Om man vill kan man skriva en länk till var temaadressen finns någonstans. En liten description, aldrig fel heller. Author, det vill säga vad du heter, och vad du har för länk till din hemsida är också bra info att ha med.
Template-information, det använder vi om vi har ett så kallat child-tema som vi håller på med. Vi kommer tillbaka till det senare idag, vad ett child-tema är för någonting. Och versionsnummer ska alltid vara med. Det är inget krav att versionsnummer är med, men det är extremt bra att ha med ett versionsnummer. Inte bara för alla andras skull, utan för din egen också. Efter den här headern som finns i stylefilen så kommer då alla definitioner på var saker ska placeras och hur det ska se ut. Men Style CSS-filen måste innehålla det som finns i kommentarsfältet här uppe. Vi måste ha ett namn på det, vi måste ha template-information om det är ett child-tema och vi behöver ha med de här grejerna. Det är de här grejerna nämligen som presenteras för WordPress så att WordPress vet vad det handlar om. Så de här sakerna behöver vara med. Den andra filen som är nödvändig att ha med är index.php-filen. Index.php-filen ska innehålla information som gör att vi kan hämta olika komponenter så att säga för att mata in i vårat tema här. Om vi börjar från början. Getheader behöver vara med. Vissa av de här grejerna är inte så att de måste vara med, men jag tänkte att vi kan börja och titta på hur ett jättebasic-tema ska se ut. Ett jättebasic-tema ska till exempel inte bara innehålla index.php, den bör även innehålla header.php, footer.php och sidebar.php. Header.php, det finns en inbyggd funktion som heter getheader. Den funktionen ser till att läsa in innehållet i just header.php-filen, så header.php bör finnas med. Därefter så har vi en content-yta och det jag inkluderar i content-ytan är det som sprutas ut av funktionen loop.php. Loop.php, det gick vi igenom förra gången, var den funktionen som loopade igenom databasposterna och presenterade det på skärmen. Efter det så kommer troligen sidebar, att vi vill ha en list på sidan. På någonstans på sidan vill vi ha en liten sidebar och efter det så kommer footern. Det som bör göras, det som inte är tvunget, men vi kan väl definitivt säga att det bör göras i alla fall, är att diva upp det här ordentligt. Om vi tar sidebar där som ett exempel som vi har på mitten, så ni ser ni det att före jag anropar get sidebar så har jag en div-tag som säger att sidebaren börjar och efter så har jag en div-tag som säger att sidebaren slutar. Det här är ju inget måste såklart, men det är ju mycket praktiskt, to say the least, att ha en div-tag som divar upp ytan där sidebaren finns och divar upp ytan där headern finns och footern och sånt här finns. Det här är inget måste, men det lär ju inte gå att göra något vettigt utan att diva upp ytan ordentligt. Om vi tittar på ett typiskt WordPress-tema så skulle vi kunna tänka oss att det ser ut på det här sättet. Det här måste inte vara just ett typiskt WordPress-tema. Det här kan vi kalla ett typiskt webbsidestema. Hela sidan här är uppbyggd av en del olika ytor. Jag brukar göra som så att jag kallar hela sidan för layout eller något liknande. Jag brukar göra en div-tag runt allt så att säga, som jag kallar för layout eller något liknande. Det gör det lättare för mig att kunna bestämma bredden på hela sidan och så vidare. Kanske är det någon speciella bakgrunder eller färger eller någonting som gäller för hela layouten, så det brukar man kunna säga där. Annars är det ganska standard. Vi brukar ha en header-del längst upp och vi brukar ha en footer-del längst ner. Någonstans i mitten brukar vi ha en content-yta och någonstans inne i denna content-yta brukar det finnas en sidebar. Alternativt så kan sidebaren ligga bredvid content-ytan på höger eller vänstersidan om den. Men på det där sättet i alla fall är ett ganska standardiserat webbsida uppbyggd ungefär. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite närmare på under kursens gång hur vi kan styla upp och hur vi kan fylla de här komponenterna, om vi kallar dem så, på sidan med information.
tänkte vi skulle ta och titta lite grann på ett välbekant tema, nämligen Stalker's Theme. Stalker's Theme är ju ett mycket välanvänt tema. Som ni ser här så kör jag redan Apache och MySQL-servern, så därför kan jag gå in på min hemsida här och titta på hur den ser ut just nu. Men det är inte den här sidan jag vill ha, jag vill ha Stalker's Theme. Så det vi gör är att börja med att logga in på sidan. Just det här temat som vi valde har inte någon knapp för det där, så vi får logga in på gammalt hederligt manér med admin och hemlikt som jag satte som lösenord. Nu tar vi och sparar det där. Jag vill installera Stalker's Theme på den här. Under Appearances ser jag vilka teman jag har installerade just nu. 2010 är standardtemat. Current Theme är den som vi har tittat på förra gången. Den heter Vesper. Om vi tar Install Themes och söker på Stalkers så kommer vi att se att den finns konstigt nog inte här. Så det vi behöver göra är att hämta hem den. Vi surfar till stalkersteam.com, laddar hem den här zip-filen. Latest.zip heter den. Vi återvänder till vårt gränssnitt här och trycker på upload-knappen. Sen ska vi bläddra efter zip-filen som vi har där. Latest.zip heter den. Och så trycker vi på install-knappen. Och vi kan aktivera det där pluginet direkt. Om vi nu tittar på vår hemsida så ser den ut på det där sättet. Stalker's Theme är som sagt ett naket tema. Vi kan titta på källkoden för det här. Det kan också vara bra att veta att när man utvecklar teman, så jag har märkt i alla fall att när jag utvecklar tema så det är i början så tittar man inte ofta på hur själva hemsidan ser ut, utan det man är intresserad av är view source. Så ofta brukar jag sitta och editera och reloada view source för sidan. Hur sidan ser ut är ofta inte så intressant i början i alla fall. Det man vill åstadkomma i början är hur man divar upp alla grejer ordentligt. Här ser vi i alla fall hur Stalker's Theme är uppbyggt. Vi kan se att vi har en del div-taggar fixade. Vi har till exempel en head-del här uppe som innehåller det mesta man behöver. Vi använder en fin doctype som är HTML till exempel. Body-delen som börjar här uppe innehåller till exempel en titelbar. Och sen så har vi då någonting som kallas för access. Och vi har en menydel, ska man nästan kunna kalla det här uppe, som är divad. Vidare så kan vi då se att vi har en del div-klasser eller en del saker är redan uppdivade åt oss, men troligen så är det här definitivt inte nog. En av de första grejerna man behöver göra med ett nytt tema är såklart att diva upp temat ordentligt. Kan väl titta på hur filerna ser ut. I HTDocs WordPress-katalogen går vi in under teman och ser där har vi Stalker's Theme. Vi kan väl titta på de viktigaste filerna som finns i ett tema. Jag skulle säga att de viktigaste är footer, functions, header, index, loop, sidebar och style. Vi kan väl ta och titta på hur de där filerna ser ut. Om vi börjar med style-filen som vi var inne och kikade på så ser vi här att den har ett namn. Den har en länk, den har en liten description, versionsnummer, author och den har lite taggar. Efter det så inkluderas några stylesheet-filer. Om vi tittar på hur det här ser ut från WordPress synvinkel. Om vi tittar under Appearances så hittar vi här Stalker's Theme. Här ser vi Stalkers och om vi tittar i vår fil så har vi där namnet Stalkers. Vi har versionsnumret 3.0 som fanns där. By,
genereras bara och därefter har vi namnet på den som har utvecklat temat. Det är det som finns där. Och vi har länken elliotjstocks.com och så ser vi här att där är länken till hans hemsida. Så det som finns i Style CSS-filen presenteras för WordPress. Vi kan även se taggar och så vidare här. Så det som finns i style.css-filen, det fungerar faktiskt, den har inte bara funktionen att presentera hemsidan på ett visst sätt. Den har även den funktionen att den ska i den här header-delen här uppe presentera saker för WordPress. Om vi tar och tittar på hur indexfilen ser ut så ser vi att vi anropar getHeader. Sen så anropar vi loop-delen här. Och sen så anropar vi getSidebar och getFooter. Om vi börjar titta på hur det där ser ut då. Vi tittar på hur headen ser ut. Till att börja med så definierar vi doc-typen och vi har en head-del som använder sig av såna där grejer. POP blogginfo carset. Det är en funktion som används för att visa vilket carset som används. Och det skriver vi inte i POP-kod vilken carset som används, utan det har vi en variabel för, så det tar WordPress reda åt oss. Och så funkar väldigt många olika saker här. WP-title till exempel är en funktion. Alla funktioner som hör till ett tema deklareras i filen functions.php. Om vi tar och tittar i den filen efter WP-title så ser vi att function wp title. Stavar jag tokigt här. Vi har i alla fall en funktion som tar hand om den här titeln och den funktionen anropas ifrån våran index.php eller förlåt ifrån våran header.php-fil. Vidare går det och vi använder oss hela tiden av anrop till WordPress-kärnan. Och därefter så skriver vi ut till exempel ahref är lika med och så länken till var temat eller var webbsidan ligger någonstans. Och vi skriver ut en liten description. Och allt det här ligger ju lagrat i WordPress-databasen. Och de här funktionerna, till exempel blogginfo, ligger lagrade i WordPress-kärnan och hämtar de grejerna från databasen. Vi vill aldrig själva fråga databasen om saker och ting. Vi vill bara använda WordPress färdiga funktioner för att till exempel fråga databasen om saker. Om vi själva i våra POP-filer skulle börja fråga databasen om saker, ja, då bryter vi hela poängen med att använda ett CMS-system. Så det vill vi inte göra. Det finns funktioner för att hämta precis vad som helst i databasen i WordPress. Så det är bara att använda de färdigbyggda funktionerna. Vi vill inte bryta någonting. Vi vill inte att en uppdatering av WordPress ska bryta en sajt till exempel. Vidare så har vi footer.php. Footer.php hämtar in hur footern ska se ut. Observera anropet där till wp-footer. Det är ett nödvändigt anrop. Det anropet gör att vi avslutar WordPressandet för den här sidvisningen. Alternativet, eller ja, samma sak gäller för header.php. Där ska det alltid finnas ett anrop till wp-head. Det är den anropet som initialiserar POP, eller förlåt, som initialiserar WordPress. Så wp-head-anropet ska finnas först och wp-footer ska finnas sist. Det är det som initialiserar WordPress respektive avinitialiserar WordPress. Vidare här så anropar vi vår loop här. Loop.php är i Stalkers-fallet ganska så stor och komplex och svår att greppa. Den innehåller allt möjligt faktiskt som har med visningen av sidan att göra. Här har vi själva huvudanropet, start the loop, och det där känner vi igen sedan tidigare.
While have post the post. Så den här visar du upp olika poster som vi har. Men som sagt, det här är ganska komplicerat och det här är ganska mycket POP-kod att sätta sig in i. Och det tänkte jag inte att vi skulle göra nu. Tittar istället på sidebaren. Som då definierar upp en yta som kallas för XOXO. Och därefter så kollar vi om det är en dynamisk sidebar, en så kallad widget area eller inte. Och sen så håller vi på och hämtar in till exempel get archives och login och logout rutor och sånt där. Om vi tittar på hur sidan ser ut nu så har vi då här längst ner våran sidebar som inte verkar ligga så hemskt mycket på sidan, men i alla fall. Det där var en liten snabb genomgång av hur Stalker's Theme är uppbyggt. Stalker's Theme är ett stort välbyggt tema. Så Stalker's Theme innehåller jättemånga filer. Många av dem kommer vi aldrig behöva greja med. Många av dem kan vi ta bort utan att vi någonsin kommer att märka någonting. Men så där ser det ut i alla fall, Stalker's Theme. Och det innehåller som sagt många filer. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på vad det är för filer som finns egentligen i ett vanligt tema. Det finns en fil som heter archive.php som används för att generera en webbsida beroende på vem som har författat saker och ting. Attachment är en sida för hur bilagor och bilder och såna här grejer ska presenteras. Author.php, ja, du kan trycka på en author, det vill säga varje post som görs i WordPress är ju alltid postad av en viss person och den personen det är alltså postens author och det finns en sida då som kan presentera just hur denna author ser ut. Det finns POP-sidor som spesar upp hur kategorier ser ut, hur kommentarer ska se ut. Det finns en icke-använd variant av kommentarer som heter pop-up som visar upp alla kommentarer i en pop-up-ruta, men det existerar väl inga webbläsare som inte har pop-up-blockerare idag, så den där är inte så vanligt använd längre. Om du vill visa saker beroende på datum så finns det för det en 404-sida. Home.php för att visa hur framsidan ser ut och så vidare. Style.css längst ner i listan där det är ju hur allt stilas upp. Så här är en liten lista över de filerna som oftast ingår i ett tema idag. Man behöver inte alla filerna som sagt, man behöver bara några stycken av dem. För det grundläggande i alla fall. Men så där kan det se ut i alla fall i en temakatalog. En bra grej att komma ihåg är att de här namnen på de här filerna är inte helt tagna ur luften. Om man tittar tillbaka i vår kommentar eller om vi tittar tillbaka i till exempel header-delen. Här finns det mycket sånt här. Blogginfo description, ja, det hämtas ju ur databasen. Vi kan väl titta på någon annan fil. Här finns det mycket sånt. Den där funktionen, bara för att ta en i mängden. Comments pop-up link. Den funktionen där, comments pop-up link, det är ju en funktion. Den funktionen förväntar sig att öppna en fil som heter just till exempel comments.php. Och i den filen så kan den då hämta kommentarsrelaterade grejer. Vad har vi mer för exempel? In category till exempel förväntar sig att filen heter category.php. Så namnen vi använder här är inte helt tagna ur luften. De här namnen på filerna måste vara på det här sättet. Annars fungerar det inte. Så, på det sättet är ett tema uppbyggt och nu har ni någonting att börja åt.